Oh, you got fucked.
Finns det film att visa på då? Men det är inte gammalt. Skata kan inte säga på någon skivare. Miss är det Epitone. Vet ni stor skata? Nej, det finns ju en plats. Det är stor skata. Jag har berättat så många gånger. Ah, shit. Det är perfekt att ta oss in. Thank you. Det är perfekt.